Vi ser ifall ljudet funkar den här gången. Nu frös du. Det var första som hände. Jag dricker lite kaffe så länge. Jag börjar tro att det är meningen att det ska strula hela tiden. Förmodligen. Ja, vi kör bara. Hej och välkomna till min kanal. Och jag har med mig Tony som har, ja, ni har ju sett förra avsnittet, så såg ni att han var lite dålig och så var det lite intressant, för vi pratade om hur man kunde beställa ivermektin och hydroxyklorokin. Och där verkar kommunikationen inte riktigt funka, så att jag tänkte vi gör det tydligt idag. Hur får man tag i ivermektin och hydroxyklorokin? Så att inte 1000 personer ringer till mig och tror att jag är Tony. Får sätta swish-numret på rätt sida. Det är väl så. Men berätta då. Hur får man människor tag i grejerna som funkar mot... Mot det där, ja. Jo, det blev ju en jädra anstramning sist, kan vi säga. Det var full rush, så att han fick fullt upp där uppe och var tvungen att säga stopp en stund. Men nu har han fyllt på igen, så att nu ska det gå igen, i alla fall ett tag. Så att ni som vill ha gör som så här, att ni installerar en app på er telefon som heter Trema. Trema, 2 e i mitten där. Den vanliga varianten, inte den som heter Business, den behövs inte. Den kostar några kronor, jag tror den kostar 30-40 spänn någonting. Men det är det väl värt, hoppas jag. Det är en app där man kan kommunicera krypterat helt enkelt. Väldigt säker, så att man kan chatta, man kan ringa, man kan videosamtala om man vill och så vidare. Så skapar ni ett konto där i Trema och så skickar ni det till mig på min mail som är samma som förra gången, tony.berglund@protonmail.com. Där, vi skriver det här, det är lika bra. Vad sa du nu? Tony. Punkt Berglund. Berglund är ett ord. Punkt Berglund. Punkt Berglund. @protonmail.com. Det är också ett krypterat mailsystem. Så. Där du lyckades förra gången. Vad sa du? Tony.berg@. Berglund. Ja, vänta. Ja. Du är inte riktigt vaken idag. Ja, men den vill skriva själv. Den vill ändra och hålla på här. Jaha, okej. Okay. Så tony.berglund@protonmail.com. Proton. Är det ett ord, protonmail, va? Snälla, funka. Ja, det blir bra. Det var ett litet te där i början, men det funkar så där också. Ja. Men det börjar ju med stor T. Mailadresser har aldrig stora bokstäver. Men som sagt, in på Trema, skapa ett konto. Där på Trema så kan ni då... Det finns en liten knapp uppe i hörnet som heter dela ert ID, så kan ni kopiera den länken bara. Så kommer det att stå My Trema ID is och så en bokstavskombination. Skickar ni bara hela den text
strängen till mig på mejlen där, så sätter jag er i kontakt så får ni alla instruktioner ni behöver om hur ni ska göra sen. Så får vi se hur länge de orkar med denna gången. Som sagt, det har varit en bra tryck på det och jag har en bra väntelista på mejlen redan som jag kommer skicka in här. Kommer mata in dem direkt efter programmet här, så att då kommer ni få veta, komma i kontakt och få veta hur ni gör. Och jag har inget med det här att göra, så att ni ring inte mig, ring Tony. Ring helst inte mig heller, men mejla kan ni ju göra. Ja, det går bra. Mejla Tony. Mm. Eller chatta på Trema, det går också bra. Mm. Men vi har ju som tema idag då, vad var det, skydd mot spikproteinet. Du har ju samlat massa kunskap liksom. Vad har du kommit fram till? Skydd mot spikproteinet. Det är ju de här två i kombination då. Dels alltså rent utan fysiskt så håller ifrån vaccinerade människor, framförallt när de är nyvaccinerade och sjuka. För då, som jag har förstått det, så utsöndrar de rejält med spikproteiner. Så att då är det bra att hålla sig undan helt enkelt. Och sen är det ju ivermektin och hydroxyklorokin helt enkelt då, i de doser som man känner behövs helt enkelt. Och en underhållsdos då, om man inte har några symptom, man inte är sjuk men bara vill ha liksom det här i kroppen, för att det blockerar ju spikproteinerna om de lyckas komma in på olika sätt då. Så att en tablett vardera i veckan då, och det handlar om 15 milligram ivermektin och, ska vi se, det var väl 200 milligram hydroxyklorokin tror jag. Det står inte på det, men jag har för mig det var det i en tablett. Så att man tar dem på olika dagar i veckan, en söndag, onsdag eller något sånt där liksom, som man får jämnt utspritt 3-4 dagar emellan då. Och så kör man på det helt enkelt. Bara för att ha ett skydd, löpande skydd. Du har hört det va, att de har japanerna vill inte ha vaccinet, så de har tagit ivermektin typ i hela Japan. Ja, hela Japan, stora delar av Indien, mellersta Afrika. Vad heter den i Indien? Uttra, nej vänta. Den staden. Ja, då. Ja, det vet jag inte, någon stad, men det är ju större delen av Indien tror jag. Alla provinser utom en eller två tror jag, alltså, okay. har ditchat det här. De började med vaccinerna och det gick ju åt helvete, höll jag på att säga. Det stack ju iväg, bara folk dog ju som flugor mer eller mindre. Men så fort de började med ivermektin, vilket de väl gjorde i våras någon gång har jag för mig, somras, så dök ju liksom alla kurvor med en gång. Rakt ner bara liksom. Och sen är det används det en del i Afrika med eller? Mellersta Afrika, som jag förstått, där då så att säga inte västvärlden, läkemedelsbolagen har sådär jättestor kontroll. Det har de ju i norr och i söder, men i mitten så verkar de vara lite mer fria så att säga. De har inte kommit in med sina tentakler. Det är många organisationer som har ögonen på dem också, så att de får nog vara försiktiga med alla experiment som de har utfört på barnen där. Ja, de är ju där och tuggar, det är de ju så sett, med en massa andra grejer. Men just det här, Bill Gates har ju gett polio till några 100 000 barn där och så vidare. Så att, men just det här verkar det, alltså det finns, de kör på de här två. Ivermektin framförallt och hydroxyklorokin har de ju ätit sedan länge, för det är ju en antiparasitmedicin mot alla de här river blindness och allt vad det heter liksom, de här parasitsjukdomarna som de har där nere. Så det är ju den här Sunday medicin som de kallar den liksom. De tar den en gång i veckan och så slipper de här grejerna.
och den stänger samma dörr som ja, det där tar sig in genom. Så att, och som jag har fattat det också. Det är bara i Afrika som presidenterna har tackat nej till vaccinet. Och de presidenterna som har tackat nej till vaccinet har sedan 2020 tagit livet av sig. Ja, tagit livet av sig. Precis. Mm. Så är det ju. Man lever ju lite farligt om man sätter sig upp mot Big Pharma. Så är det ju. Sen är det flera länder också, jag för mig Sydamerika, många som skickar ut alltså medicinpåsar till alla medborgare med ivermektin, med D-vitamin, zink och så vidare. Bara för att de ska hålla sig friska. Så coolt slipper, liksom, att få ett sånt paket. Ja, det hade ju gjort... Det hade inte gjort ont. Man kan ju tänka vad som hade stått där i brevet också. Så här, ja, vi tänker värna om folket. Vi vill skydda vårt folk, så vi skickar ut D-vitamin, C-vitamin och zink här för att vi vill att våra medborgare ska må bra. Mm. Precis. Har man hört det någonstans? inte här i närheten. Det kommer aldrig hända i Sverige. Nej. Vem är hälsominister nu, vet du? Oj. Jag kommer bara att tänka på hon på Irland som är bredare än hon är hög, eller vad säger jag. Eller England kanske. Men har vi någon hälsominister förresten? Finns det något som heter så i Sverige? Ja, men vi hade ju en statsminister. Folkhälsominister. Möjligtvis. Ja, hon är väl tillbaka nu igen. Mm. Hon är den första och andra kvinnliga statsministern. Ja, men det är väl hon, vad heter hon, hårfrisörskan, va, som är folkhälsominister nu, va? Är det inte det? Vad heter hon då? Jag kan inte hålla isär dem där. Det var hon som fick sådana här böter för poolfyllning, eller sån inkasso för poolfyllning, obetalda poolfyllningar eller något, tror jag. Okej, okay. Ja. Ja, statsministern, hon hade väl massa skulder hos kronofogden, eller vad det? Så att det är ju... Det är som det. Nej, inte statsministern, utan folkhälsominister. Ja, var det hon som hade det? Ja, ja. Ja, och jag tror att hon statsminister är ganska skärpt med tanke på att hon är ingift Wallenbergare, så att hon vet nog vad som gäller. Ja, hon vet hur det ska fungera och hur hon ska göra i alla fall. Hon är väl en av dem med utbildningar i dårhuset. Ja, precis. Hon är väl instruerad med hur det ska gå till. Vad hon ska bestämma för något så att det stämmer med planerna. Är du redo då för någon manifestation då? Ja, jag planerar absolut att åka till Stockholm den 22. Förmodligen så blir det väl en... Att vi bryter mot lagen då, för det lär väl förmodligen vara förbjudet att samla så många tills dess, gissar jag. Men jag tycker vi bara kramas med varann så kan ingen ta oss. Ja. Jo, när sist. Det var inte nu sist, men det var den som var i somras, juni någon gång tror jag. Då stod jag ju i armkrok där och runt de som pratade bara för att polisen inte skulle komma åt dem. Så att, det har vi gjort förr. Så det kan vi göra igen. Absolut. Ja. Så vi ses väl där. Jag tycker det var väl en 7000 någonting nu, så att om man kan få upp den siffran till 10, 12, 15 000 kanske någonting, så då kommer det bli, då kan inte ens media liksom blunda för detta längre, känns det som. Men de håller på att skicka in stör e-mail och grejer där. Så att vet inte riktigt. Max gjorde en video igår och förklara liksom att de hade blivit attackerade av massa såna här, som inte var riktiga e-mail liksom, utan så fake e-mail. Och jag ser det, för jag går in och uppdaterar den sidan ibland bara för att se hur många det är som har anmält sig, och rätt som det är så räknar den ner några hundra. Och då har väl Max varit där och rensat ur en massa skit då förmodligen. Så att, Och det är intressant att de är tvungna att förstöra. Vad vill de? Jo. De har ju alla metoder så att säga, så att de försöker förstöra så mycket som möjligt. Jo, men vad vill de?
Ja, de vill ju såklart kunna fortsätta med sin agenda i lugn och ro utan att bli störda av folket. Det är ju det de vill. Så att skrämma bort så många som möjligt så att de kan återigen hävda att det var några hundra stycken som demonstrerade i Stockholm liksom och knappt rapportera om det i media. Liksom. Det är ju det de vill. Så att folk tror att det är ett gäng handfull galningar liksom som går och skriker där ute, men det är inte så mycket att bry sig om. Det är ju det de vill få Men det till. vad tänker du, hur ska vi få med oss de vaccinerade på tåget? Hur ska vi få dem att fatta? För det känns precis som att när jag har tagit min spruta så att jag erkänner aldrig att jag har fel. Och då får man komma in i det här virrvarret. De lovade alla som var vaccinerade frihet. Om de tog två sprutor så skulle de få resa, de skulle få frihet. De är ju blåst allihopa. De är ju blåst dem. Nu är de inne i den här 6 månaders. Ska du ha ditt vaccinpass så får du ta din spruta efter 6 månader. Det blir alltså en oändlighet nu. Ja, de har ju redan skrivit in, sett sådana texter som flyger förbi, att tredje sprutan kommer ju bli ett krav då för att få behålla passet här ganska snart, inom någon månad säkert förmodligen, Ja, när de har och du börjat såg och Australiens att de klubbar ju igenom att ska man ha sitt vaccinpass så får man hålla på i 4 år, i en 4-årsperiod nu med en spruta varannan månad. Så det är 8 sprutor då på papper. Får Ja, de de köpte liksom finna sig i liksom. in 7 doser eller vad det var per person för några månader sedan. Så att, det är ju förberett såklart att det ska bli på det viset. Hur fixar vi det då? Ja, hur vi väcker de där, alltså det är ju svårt. Alltså det är ju några av dem börjar ju tvivla, så är det ju en del av dem. De som är lite på, har varit lite på kanten hela tiden liksom. Funderat lite att det här verkar ju jävligt konstigt, men okej, jag går väl och tar den då i alla fall för att bli av med skiten liksom. Och få göra som jag vill och så kommer vi tillbaka till vanligt liv igen då liksom. Så de har väl en kritisk tanke, eller hade redan från början, men de gick med på det ändå. Och nu då när det börjar bli liksom när det ändå inte blev som de sa och nu ska det vara en tredje spruta och så småningom en fjärde och femte liksom, då kanske de börjar då tänka till lite mer aktivt om man säger så. Men sen finns det väldigt många som bara går och sover helt enkelt. Det är liksom, de gör så de blir tillsagda. Får de en kallelse till att gå ta tredje sprutan så går de och gör det liksom utan att tänka mer på det. Så är det En tyvärr. grej som jag tycker är lurigt bara med statistiken är att i och med att vissa väljer statistik, Folkhälsomyndighetens statistik, och då räknar man som ovaccinerad i 21 dagar från att man har tagit första sprutan och man räknar som ovaccinerad i 14 dagar efter andra sprutan. Och snart kommer du räknas som ovaccinerad om du inte har tagit tredje sprutan. Plus några Ja. dagar till förmodligen. Så att snart så kommer det inte finnas några. Nu kommer alla vara ovaccinerade igen. Ja. Snart. Om de inte tar Men tredje sprutan. så jag varje gång jag hör någon använda ärlig statistik så snor jag det och så lägger jag in det på min kanal om det har varit i media. Såg du den jag visade att de faktiskt var ärliga sist att visa att det var 64% som Ja, på var SVT. Ja. Men då använde de fullvaccinerade. Ja, och det är ju fullvaccinerade som det begreppet gäller nu då, det vill säga 2 sprutor då, plus 14 dagar. Men ändå att de rapporterade så pass ärligt var ju en liten faktiskt överraskning, helt klart. Men jag fyllde Det i verkar. lite där, de här grejerna vi pratade om också. Det är ju fruktansvärt fult. Hur ska man kunna läsa statistik om man hela tiden ska räkna som ovaccinerad? Det är ju Ja, 35 dagar, 21 plus 14 dagar när du har tagit 2 sprutor. Då räknas du som ovaccinerad i 35 dagar sammanlagt. det är ju liksom, det är ju inte det man normalt tänker på som ovaccinerad, utan har man satt en spruta i armen, oavsett vilken ordning eller hur länge sedan det var, så är man ju vaccinerad.
liksom rent logiskt. Och man hade ju kunnat vara ärliga och säga enkelvaccinerad. Men att kalla någon som har tagit två sprutor ovaccinerad i 2 veckor, det är ju rent forskningsfusk och det är de anmälda för. Ja, jag kallar en som bara tagit en spruta för ovaccinerad är också forskningsfusk, tycker jag. I så fall, har du fått sprutan i armen, spelar ingen roll om det är första, andra, tredje, fjärde eller femtonde, liksom, så är du vaccinerad, punkt slut. Och inte hur många dagar efter heller. Nej, fullständigt ointressant. När du sätter sprutan så är du vaccinerad, punkt slut. Kan de vara ärliga någon gång? Ja, nej, förmodligen inte. De kommer gå, det är som orkestern på Titanic, de spelar tills de sjunker helt enkelt, så kommer det vara. För enligt vissa studier, jag vet inte om det stämmer korrekt, men då är det just de 3 första dagarna av sprutet som är de farligaste dagarna. Och om man räknar som ovaccinerad då i 21 dagar, då alltså de 3 första dagarna räknas ju inte ens då. Nej, så då är det 3 dagar till där. Men det är ju bara dribbel för att lura folk och tro att det är ovaccinerade som ligger på IVA och dör liksom. När det inte är det. Nej. Och nu är det ju... Och det har varit mycket fusk alltså. Just med den här skiten. Men vi såg de här EU-parlamentarikerna som gick ut och visade hur mycket av de här EU-avtalen som man verkligen såg. Det var ju var och varannan sida var ju bara helt svart. Censurerad. Man såg bara liksom så svarta streck. Ja. Jo. Det känns tryggt. Det känns tryggt. Som Folkhälsomyndigheten jobbar för våran hälsa faktiskt. Absolut. Ja, nej, det är så dumt så det liknar ingenting. Och ingen ifrågasätter att Pfizer vill ha 55 år på sig nu för att redovisa vaccinstudierna. Det är också helt sjukt. Liksom. Det är bara att lämna fram högen. Den finns ju där. Den ligger ju där. Det är inte så att det är något transportproblem och liksom, att det är liksom så mycket så att det tar 55 år att frakta från punkt A till punkt B. Liksom. Det är ju så jävla dumt så det riktar ingenting. Det är ju bara korruption rakt igenom. Ja. Men det är ju så. Det var ju någon som summerade det ganska bra. Och sa att de som är aktiva nu då liksom och har bestämt det här i Pfizer och så vidare. Ja, de lever ju inte om 55 år. Så de behöver ju inte ta det straffet. Nej. Och så vidare. Nej, och dessutom så är ju bara de målvakter. Det är ju andra företag som inte vill synas som står bakom finansieringen. Så kan de skylla på Pfizer, de kan skylla på AstraZeneca. Sedan när det skiter sig så kommer de undan som nazisterna gjorde i Nürnberg. Ja, det är ju många lager i det här. Det finns ju en video med redogörelse på vilka det är som drar i trådarna högst upp. För det är väl något 30-tal har jag för mig inte var. Som är de som verkligen är, som sitter högst upp liksom då. Så att, men nu har ju han, Reiner Fulmich, dratt igång Nuremberg 2.0 borta i Kanada. Så att nu börjar det väl röra på sig lite grann. Då går han ju genom rättssystemet liksom på rätt sätt, om man säger så, det etablerade sättet. Ja, är det någon som kan göra det så är det nog han. Ja, han har erfarenhet av det där förut. Han har ju varit i de... Deutsche Bank, Volkswagen liksom. Vilka fäller de? Ja, exakt. Så att han är ju rätt man på rätt plats helt klart. Så att, sen får vi se vad det blir. Ja, vad det blir i praktiken av det liksom. Men blir folk och företag och så vidare fällda i domstol, i internationell domstol, så det måste ju följas på något sätt. Alltså följer de inte det heller, då faller ju alla fasader liksom. Då är det ju krig, mer eller mindre. Då finns ju inget annat liksom. Följer man inte rätt systemet. Tror ni detta vansinne med vaccinet och alla restriktioner? Du kan inte lägga in en kommentar för då fryser du bara. Uh,
Ja, om vi pratar Sverige eller världen så, ja, de gör ju vad de kan såklart. Så länge inte vi säger nej så fortsätter de ju. Det är ju inte mer med det. Se ifall Linus kommer tillbaka. Där var han igen. Tjena. Ja, men det bröts lite. Ja, precis. Jag får inte trycka på någonting för då försvinner du. Nej, men det med restriktioner och sånt, att Men det är det som jag massa bra såg här. kommentarer. Ja, jag pratade om restriktionerna där, den du la upp där, att det kommer ju att fortsätta så länge vi inte säger nej, så länge vi bara tar det liksom och följer det så kommer de ju fortsätta. De kommer ju att pusha hela tiden liksom tills de kommer dit de vill komma och det är ju att alla ska vara inne i systemet med ett vaccinpass och så vidare så att de därigenom då kan styra oss precis hur de vill. Så att om Och inte varje gång jag vi. går in på min bussapp nu och ska gå in och kolla när min buss går, så kommer det Jaha. upp en ruta först att du ska ha munskydd. Det är bra. Det är Då bra. vill man ju ha munskydd när det står först av allting i appen. Det känns ju Ja, tryggt. absolut. Ja, nej, som sagt, jag har ju någon som följer mig lite på Facebook. Framförallt såg ju att jag noterade häromdagen här i min lokala mataffär. Hemköp här i byn. Har jag plötsligt satt upp en skärm i taket med ett face recognition system. Där de skannar dig, ditt ansikte helt enkelt. Med en sån här röd ruta som följer dig när du går förbi skärmen. Precis som man ser på film liksom de här Mission Impossible och så vidare. Så att det är ju saker på gång alltså helt klart. Och hur de, vad det jag funderar på direkt är ju, alltså det här finns ju inga officiella, det är ju inte ens uttalat än att det ska komma till mataffärerna. Så vad har de fått för instruktioner bakom kulisserna liksom och börja med det Du, här? Det måste de ju ha fått på något sätt. kan du filma det åt mig? Ja, jag ska göra det. Det var någon mer Ja. som frågade efter det, att filma det. Så jag ska åka ner och filma det nu också i eftermiddag här så får ni se hur det ser Så ut. måste vi lägga upp det så att alla kan se hur det ser ut också. Ja, absolut. För det är ju liksom, ja. Ja, nej, det var precis det som man ser på film, liksom en röd ruta som följer dig, liksom ditt ansikte precis när du går. Så att det kan man ju bara fundera på vad de ska ha det till. Sci-fi i verkligheten. Ja, det är väl, nu har jag inte varit i Kina, men jag gissar att det är motsvarande vad de har där då, liksom för att hålla reda på dem med sitt social credit system de har där borta. Att, nu har du varit duktig så att nu får du gå i skoaffärer här idag. Och så släpps de in, eller inte då. Så att, ja, det är väl motsvarande gissar jag. Som är på gång. Om vi inte säger nej. Vi måste ju börja säga nej ordentligt här. Och det gäller ju liksom var och en för sig i vardagen framför allt. Våga protestera mot på tåget, på bussen, i skolan, i affären. Överallt där de hittar på såna jävla dumheter. Protestera, säg nej. Jag vägrar. Det är liksom, det är mot grundlag och mänskliga rättigheter och allt. Liksom. Så att de har ingen rätt att göra det. Jag la upp en liten video från TikTok faktiskt på min händelse. Den ligger väl, ja, Facebook-händelse där från, var det Australien tror jag? Jag kommer inte ihåg, men i alla fall. Där det då var fyra stycken som hade gått ut på någon hamburgerrestaurang eller någonting, beställt, ätit, sitter vid ett bord, så kommer polisen och vill kasta ut dem för de har inga vaccinpass. Men det här gänget har ju läst på. Så att de börjar ju lugnt och sansat diskutera med de här, liksom att på vilken grund vill ni kasta ut oss? Det finns ingen, ni har ingen laglig grund för att kasta ut oss härifrån. Och de börjar babbla om trespassing och covid-pass och så vidare. Och de, ja, de la ju fram alla De lagarna kunde sina som mänskliga rättigheter, kan vi ja, säga. de hade förberett sig kan man säga. Så att de hade lagarna med utskrivna på papper liksom, och bara läste högt. Liksom, att det här är, alltså de pratade med de här vakterna då, som var
på det här restaurangen då. Att ja, ni är trespassing liksom, ni är här olovligt. Och då läste de bara upp den lagen som sa att om vi är här i era lokaler och bara nyttjar den tjänsten som ni erbjuder till alla, så kan vi per definition inte trespassa helt enkelt. Utan vi får vara här precis som vem som helst. Vi bråkar inte, vi stör inte, vi gör ingenting. Vi bara använder er tjänst som ni erbjuder i era lokaler. Och då har ni inga rättigheter att förbjuda oss att vara här överhuvudtaget. Och de visste inte vad de skulle göra, poliserna och vakterna, för att det hade de inte fått liksom i ansiktet förut. Så att de blev ju bara helt baffa, bara stod där liksom. Jag vet inte riktigt hur det slutade, det finns väl någon fortsättning på den videon också. Men det är ju liksom, alltså är man påläst, kan sina grejer, så har de ingenting på fötterna. De gör ju detta bara för att folk bara går med på det liksom. Bara blir rädda för när det kommer en uniform liksom. Men de har inget lagligt stöd att hålla på så här. Så att det är bara att säga nej. De försökte tvinga på mig en mask när min dotter skulle till optikern. Ja, och hon gör ju det överallt. Hon har aldrig sett någon ifrågasätta det här. Så hon blev helt förstörd. Jag såg på henne att hon tyckte det var så jobbigt att jag sa, jag tänker inte ta på mig någon mask aldrig i livet över min döda kropp. Ja. Och vad ska de göra? Och hon visste inte. Men just den här att man aldrig har varit med om det här förut, att man blir helt disorienterad för att någon ifrågasätter någonting. Det är talande för vårat folk. Ja. De gör ju bara så de blir tillsagda också, utan att tänka mer på det liksom. Och de förutsätter ju bara att alltså det funkar ju så länge folk går med på det. Men när du kommer där och säger att nej, glöm det. Liksom, då har vi ingen aning om vad de ska göra. Därför måste fler börja så att de blir vana med de här grejerna och säger nej, men det är lugnt. Ni kan komma in ändå. Ja. Jo, för att de har inget lagligt stöd för det. Liksom. De får inte diskriminera dig för att du väljer ett visst, eller inte en viss medicinsk behandling som är frivillig. Alltså de får inte diskriminera. Det står i regeringsformen, så det är det är ju liksom. Så de går verkligen över sina egna rättigheter eller egna grundlagar just nu med vad de håller på med liksom. Ja, och det är också intressant, alla de här företagen, föreningar och så vidare som hittar på egna restriktioner fast de inte behöver. Liksom. De kräver munskydd, de kräver vaccinpass generellt sett, trots att de kanske, alltså de är inte i närheten att vara 100 personer i den här lokalen eller vad det nu är för någonting. Men de gör det bara för att liksom. Och det är ju bara att. Såg du Sassio eller? Om barnkonventionen? Nej, har inte sett. Det här räknas som experimentella vaccin. Det här är inga. Så det här får inte göras på barn. Det är barnkonventionen. Nej. Liksom. Det här får inte lov att genomföras på barn för att det går emot alla lagar som finns. Och barnkonventionen förbjuder experimentella sprutor liksom på barn. Och det är definierat också i text att man får inte lov att göra så här. Nej. Du får inte, så det är intressant hur de bara kör över alla mänskliga rättigheter som finns nu. Och ingen reagerar, ingen säger ifrån. Nej, det bubblar ju mer och mer, det gör det ju såklart. Men alltså det jag inte förstår riktigt är att vanliga människor, alltså det kan ju komma uppifrån, men vanliga människor måste ju ha lite ryggrag och säga ifrån liksom, att det här är inte okej. Jag vägrar göra det här. Alltså det måste ju hända innan det börjar vända på riktigt. Det finns ju några stycken liksom, sjuksköterskor och så vidare som bara säger nej, det här är inte okej. Det här vägrar jag göra. Och så, de får ju gå från sina jobb då helt enkelt. Men hellre det då än att liksom göra det här mot folk helt enkelt. Eller gå emot sin egen natur liksom. Du våldför ju dig på din egen. Ja. Egen moral, etik, alltså allt. Så att om du har lite sånt i kroppen fortfarande. Bara,
Alla som tittar på det här, släng av er munskydden, snälla. Det funkar inte. Det är bara ett sätt att få oss tystare. Och de körde det här redan på 30-talet, de här munskydden. Och det kommer inte att fungera på oss. För vi kommer inte hålla käften. Så ta av er skiten bara. Ja, precis. Och eftersom argumentet är att alla måste ha munskydd, annars fungerar det inte. Så kan ni ju bara säga till dem där som tjatar om det, att om du tar på dig två stycken då, en åt varje håll, så borde ju rimligtvis du vara säker, så då behöver inte jag ha något. Alltså, det är ju så dumt från början, så att det är bara att fortsätta på den linjen liksom. Det är bara genomkorkat. Men läste du den, du vet, Danmark, de skippade ju munskydden. De gjorde ju en stor studie. De tänkte att vi gör en studie, så får vi se vad som är fakta, istället för att ta och varannan vecka ändra rekommendationer. Ska du ha, inte ska, inte ska ha, ska du ha, inte ska. Så jag vet inte. Ja, nej, det var kan nog fram till då, att det inte funkar såklart. Ja. Men jag bara tänkte, om har du hört någonting om den dansk, för den var rätt känd. De gjorde massa videos och grejer om den. Den Danish Mask Study, tror jag den heter. Kommer vakt ihåg att jag såg något, det var väl ett tag sedan, va? Kan det ha varit något halvår sedan eller? Men ja, det var i våras, tror jag, om jag inte minns fel. Det är väl typ ett tag. Så hade ju de någon sån här kackel i riksdagen här i ett dygn, tror jag. Innan de kom fram till att de skulle förbjuda munskydd överallt då. För då hade de väl fixat experter och grejer som kunde det här. Men jag tyckte ändå var intressant. Ja, det är bra gjort så sett att de gör det. De har ju gjort andra liksom. De har ju också vaccinpass och skit i Danmark. Så att de är ju inte några föredömen egentligen heller. Men... Nej, de har ju en statsminister eller vad det nu heter i Danmark som är ju rejält indoktrinerad i den rätta läran, så att säga. De spratteldocka. Jag vill köra igenom vaccinpass, kosta vad det kostar vill liksom. Det är ju några stycken som är helt rabiata och hon är väl en av dem. Så att det är ju bra att de får fram sådana där grejer lite vid sidan om också då, för det hade väl hon förmodligen, hon kämpar väl emot det så mycket hon kunde ge sig. Så att det är bra. Här kommer en tråkig nyhet. I Frankrike kommer det stänga in fullvaxade också. Då är det i Frankrike och Australien vi absolut inte ska åka till. Ja, fast det är väl, höll jag på att säga, i och för sig ett omöjlighet. Ja. Nej, men alltså det är ju rent faktamässigt vad vi vet, så är väl det vettigare beslutet. Om du ska stänga in någon, så ska du ju stänga in de vaxade och låta de ovaxade gå fria, eller vad säga. Om man nu ska stänga in någon. Ja, såklart. För vi har ju inte det här giftet i oss liksom. Vi producerar inte de här spikproteinerna och vi får inga vaccinbiverkningar och så vidare. Så att vi är ju generellt sett förmodligen flera hundra procent friskare totalt sett än de som har vaxat sig. För de sånt är lite tråkigt när det går ut över sport och sånt. Men det är väl så att de vill ha det. Ja, men det är ju det. Det ska gå så, ut över liksom de som är friskast. Alltså föreningar, för vissa företag och sånt, de hittar ju på egna instruktioner trots att de inte ens behöver ha några instruktioner. Alltså små kyrkor, såna här innebandyföreningar med matcher för ungarna liksom, de kommer inte ens upp i 100 personer. Nej, men lite så här är det väl också, att de som rättar sig i ledet, de får öppet lite längre. Det är ju så de jobbar, de här grisarna. Kan ju vara så kanske, men liksom, ja. Nej, för då ska inte. Du ha en viss tid, du ska stänga krogen om du inte har vaccinpass. Och sedan så har du vaccinpass, så får du öppet hur länge du vill. Ja, det är krogar och sånt är väl en speciell. Men liksom en innebandymatch för ungar där det sitter kanske 40 pers på läktarna eller någonting. Alltså,
Har vi. Men det är ju bara att vara lite, om man har lite ryggrad i den föreningen och ha lite civil olydnad. För det första kan de bara skita i det helt och hållet, om de vill. Det är bara att göra. Och för de inte är säga det också, att ska ni köra med den här skiten så kommer jag aldrig någonsin mer titta på en match. Och säga det till dem personligen liksom. Det men ni får gärna liksom fortsätta såklart med den här teatern. Det, får man, det gör man ju privat så att säga som så. Men ännu bättre är ju om man kan få föreningen till att alltså gemensamt gå emot det här. På olika sätt. Välj vad du vill liksom. Alltså fortfarande är det ju bara en råd och rekommendationer från regeringen. Så du kan ju högaktningsfullt skita i vad de säger än så länge. Det är bara skita i det. Bara gör ingenting liksom. Vi behöver inte göra någonting. Det är bara en rekommendation. Vi struntar i den rekommendationen. Helt enkelt. Och så kör man bara. Exakt. Som vanligt. Nu är alternativt det så är man lite bara så du vet. Okej, okay, jag ser inte den siffran, men du ser den. Alternativt så är man lite kreativ. Eftersom logiken i det här är ju såklart helt ute och flyger. Så att funktionärer får man ju ha hur många som helst. De som spelar, liksom deltar i idrottsevenemanget, räknas ju inte. Och så vidare och så vidare. Så att då, alltså de som alla planerar, de som planerar Lucia, publik. De behöver inte ta vaccin. Nej, för att då är de planerare, så de behöver inte exakt ha vaccinpass. Utan det är ju i princip bara publik som räknas. Och då gör man ju helt enkelt så att när folk kommer så ger man dem en väst där det står publikvärd på. Så är de funktionärer helt plötsligt och då räknas de inte. Nej. Så då är alla funktionärer som är där. Så ja, problemet löst. Då följer man rekommendationerna och sen är det, ja, så är det bra med det. Sen om publikvärdarna råkar titta lite på matchen och då, det må ju ha hänt kanske. Det, så är det ju. Vi alla yes tillställningar. Så det gäller ju att vara lite kreativ och också, lite civil olydnad helt enkelt. Prata med en vän i morse och hennes barnbarn ska sjunga i kyrkan idag och föräldrarna har inget pass och kommer inte in. Jag rekommenderar att gå in bara. Och det är lite den här grejen nu. Alltså, kyrkan som ska vara så öppen och pridey och homo och älskande. Liksom, hur kan de tillåta diskriminering? Hur kan de tillåta det? Ja. Nej, det, men det går ju väldigt isär också. Vissa kyrkor går emot det, andra är ju... Ja, det har jag sett också. Att är ju får, liksom, så men att, alltså, det... att man inte gör gemensam sak i ja, liksom, världens största kampanj. Bara vi kommer inte diskriminera och vara nej, liksom, som en stor enhet i det. Utan det är ja, lite, jo, där, ja, lite, ja, där, ja, lite där, lite där, lite där. Den är så splittrad. Nej, men de, kyrkan, så att det... de vågar ju inte där uppe i toppen såklart och gå emot, utan de fegar ur och så låter de dem bestämma lokalt. Och då, går det ju, då blir det ju liksom hur som helst. Beroende på vem det är. Vem prästen är lokalt så att säga, eller prosten eller vad det nu heter som bestämmer på stället. Men det finns alla varianter. Vissa hur långt hade du... Hur långt har du att åka till den här ögonscanning-grejen? Nej, det är inte långt. Det är 2 kilometer bara härifrån. Kan vi inte lägga upp det ikväll då? Det kan vi göra. Så drar du ut och filmar sen. Ja. Mm. Jag blir ju skitnyfiken. Ja, ja. Jag samlar ju på Terminator-filmerna så jag har ju redan sett det här långt i förväg. Ja. Ja, när det liksom tittar man och tänker igenom de här filmerna så att säga, framförallt som det är ju inga science fiction filmer längre, det är ju dokumentärfilmer numera. Alla de här liksom, för att det är ju så det är numera. Så att det är ju lite spännande faktiskt. De har ju liksom talat om för oss vad som kommer att hända i många år nu. Har du sett alla? Terminator? Mm. Ja, det har jag nog någon gång. Tror jag. Det är ju inte så att jag tittar på den dem en gång i veckan. Men vilken är det då? Genesis. Ja. Det är väl femman, ja, men... om man ska sätta nummer på dem.
Ja, det blir bara så Men den är jävla bra. rörigt när de ska liksom åka fram och tillbaka och så kommer de tillbaka fast i en annan version av sig själv. Och så är det tvärtom. Och så är det den som var god i förra filmen, han är ond i denna filmen och så vidare och så vidare. Så att det blir lite rörigt tycker jag spontant sett. Men. Men det är lite rörigt i världen med. Så är det, absolut. Vad står det här då? Mormodern dog efter några dagar efter tredje sprutan. Ja, men det är ju hur många som helst som dör efter tredje sprutan, så att... Ja, tredje sprutan är ju som jag sagt andra gånger också, det är ju den som, så vitt jag har förstått i alla fall, är den riktigt giftiga. Man Och... kan ha haft tur och fått placebo de två första gångerna, men trean är skarp. Så att Men den. lyssnar du på Per Shapiro när han pratade med hon byfånen, vad heter hon? Anna byfånen, va? Anna Bifone. Ja, folkhälso i Jaha, okej. Okay, Folkhälsomyndigheten. När han förklarade det här att man såg att covid ökade efter tredje sprutan i 68 länder, eller 64 länder var det väl? Och de har ju aldrig fått läsa sån forskning överhuvudtaget. De har ju sina två papper som någon har bestämt åt dem att så här ska ni tycka och tänka. Ja, Så det var lite det. kul att se vad hon svarade när hon får en riktig fråga av en riktig journalist för en gångs skull. Ja, han kom fram till henne, så det var ju bra ut bara det. När man satt, Det. du vet, efter de här presskonferenserna för Folkhälsomyndigheten så får ju olika journalister fråga Ja, frågor. han var på en sån, ja. Okej. Ja. Och du kan tänka dig att få en sån sjuk fråga som man aldrig har Ja, det är det. räknat med. Nej, det är de ju inte förberedda på såklart. Så är det ju. För det enda de Vad kan svarar? fråga det är ju hur farligt är viruset och tror ni att det kommer bli ännu farligare? Det är de två huvudpunkterna som journalisterna har. Ja, det är de är ju med på i spelet också såklart. De är vanliga. Så att var ju bra att komma in där av honom. Det är förmodligen svårt det också liksom. De släpper nog inte in såna här alternativa så Han ofta. har Folkets Radio. Har du varit där någon gång och kollat? Ja, jajamän. Det är Per Shapiro. Han jobbar ju för, jag tror det var för Sveriges Radio innan. Och det är ju alltid han som har gjort alla, så fort man har börjat se liksom om vacciner och sådana här grejer på riktigt, då är det Per Shapiro som har skrivit grejerna. Så att han stod väl inte ut till slut att inte kunna vara fri liksom i sitt tänkande och skrivande. Så han bildade Folkets Radio då. Ja, För att det är så styrt inne på de här institutionerna. Det är ju toppstyrt allting. så är det ju såklart. Känner du många som har dött av vaccinet eller? Jag tror inte jag känner någon faktiskt, om man ska vara ärlig. Känner du någon som har dött av covid Nej, inte det heller. då? Det är rätt sjukt. Och vi är inne i en dödlig pandemi. Ja, nej, det är alltså nej. Den enda som jag vet om som har blivit, eller på sig, sjuk, det är ju jag själv. Så att det är ju. Ja, det är en i och för sig, men det är ju misstänkt bara, det vet man ju inte riktigt. Men det är en bekant nere i Växjö som fick någon blackout bara för en vecka sedan. Jag visste inte vad han höll på med ett tag, så att han vaknade upp så att säga på sjukhuset och har ingen aning om hur han hamnade där eller någonting. Men alltså ingen jag, alltså nära mig runt omkring, nej. Däremot tycker jag att de, alltså som jag träffar regelbundet, ser mer och mer trötta ut. De är ju vaccinerade de flesta då. Trötta, slitna, ja bara ser ut som de dör liksom långsamt typ. Blivit väldigt mycket äldre på sista halvåret. Men är Så inte det konstaterat att immunsystemet hela tiden försvagas av de här grejerna? jo, det har de ju kollat upp. De pratar ju om 5% per vecka
vecka ungefär. Exakt. Så om du får de skarpa grejerna då. Och efter 2 sprutor så har du ju mer eller mindre tagit död på ditt immunförsvar. Så det du får egentligen är ju samma sak som AIDS. Det är ju precis samma sak. Det tar ju också retrovirus. Ja, det tar ju död på ditt immunförsvar. Så att sen så dör du ju utav i princip vad som helst. En vanlig förkylning liksom klarar du ju inte av. För att du har inget immunförsvar kvar. Och det är ju AIDS. Det är samma sak. Så att det är väl dit de planerar att få oss. För att bakomliggande agendan någonstans är ju förmodligen att försöka bli med en hel del folk. Helt enkelt. För att rädda planeten, som det så vackert heter. New World Order är egentligen en världsregering styrd från FN. Ja, det är ju en central regering på något sätt som bestämmer allt och överallt och alla liksom, och vi ska inte äga något och vara lyckliga och så vidare, bla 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 liksom, så att de vill ju ha kontroll på precis allt. Nu försvann du igen. Vad lyckades du med nu då? Jag fick inte säga det. Då försvann jag. Okay. Ja, de har koll på dig. Det kommer jag ja, med precis. Lite. Jag Men säger New vad de ska World Order. Tror du att det kommer alla de här, vad ska man säga, restriktioner? Nu fastnar du igen. Nu sa du någonting som du inte fick säga en gång till. Du får inte säga nu vad då det är helt enkelt. Vi ser om han lossnar här snart. Nej, han försvann igen. Läkarupproret finns ju också. De har ju en egen hemsida också och ett upprop där som är bra. Men de är väl inte speciellt uppmärksammade de heller. Jag passar på att svara på lite kommentarer medan du är borta. Jättebra. Du får köra one man show när jag försvinner där. För jag fick inte prata om. Nej, du får inte nämna den där orden någon mer gång, för då åker du direkt. Så det är bara att låta bli det. Men det är ju de som styr hela WHO liksom, så det är inte jättekonstigt. Ja, de styr ju allting. Alltså det finns ju genomgångar på det där, och det är ju, vad är det, 5 sådana här holdingbolag eller vad det är i toppen, och ägarna på dem liksom är ju de här 30 personerna som vi pratade om förut, och de äger ju i princip allt. De äger vaccinbolagen, läkemedelsbolagen, media, har ju satt in sina marionetter i regeringar och överallt liksom, så att de styr ju precis allt helt enkelt. Här får vi lite kärlek. Här får vi lite kärlek. Snyggt, det behöver vi i sådana här tider. Och det är som du säger, som du rullar i nederkant där, alltså våga vara människor, våga kramas, våga röra vid varandra. Det är det vi mår bra av. Det stärker faktiskt också vårt immunsystem, så att kör på bara. Serotonin, dopamin, allting bra i skallen. Absolut. Det gör att vi stressar ner, kommer ner och kommer över på rätt sida i nervsystemet, så att immunförsvaret kan gå med full kraft. Så att mer sånt. Kör på bara. Du, vad käkar du typ för mat? Är du väldigt noga med att det ska vara kravmärkt och såna här grejer? Ganska noga i alla fall. I alla fall på basvarorna så är det ju så. Nu köper jag ju inte så mycket av min basmat i affären, utan det köper jag ju i den lokala rekoringen här som jag driver i Västerås. Så att där köper jag ju mitt kött, lite mejerier, grönsaker och så vidare och så vidare.
För då lär du känna dem som odlar eller slaktar eller... Så det är ju de som producerar det här. Ja, det är ju de som producerar det här köttet som står där och säljer det till mig. Så att jag kan ju fråga dem precis vad som helst. Liksom, hur djuren mår, hur de lever, vad de får att äta och så vidare och så vidare. Hur slakten sköts eller vad jag nu vill ha reda på. Liksom. Så att då väljer jag ju såklart det som är... Men det är nog bästa modellen för att verkligen känna sig trygg med att ja, de har haft det schysst. De har inte blivit antibiotika matade liksom och varit deprimerade utan de har haft ett bra liv. Ja, är det nötkreatur eller gris eller kyckling eller vad du vill liksom, så vet man ju då att de har ja, men de får gå ut större delen av året och käka gräs och mask och skalbagge och böka i jorden och hålla på liksom, som de ska göra. Som de är gjorda för att göra, och då får de i sig det de ska få i sig också för att de så småningom ska bli bra mat åt oss. Och inte bli matade med massa soja, skit och annat liksom inflammatoriskt som gör att det inte blir bra mat för oss. Som de ju får om de kommer från såna här kycklingfabriker och så vidare och så vidare. Ska vi ta en upprepning bara för de som har kommit in, det är 212 nu, de som inte har hört oss. De som inte var med från början. Ja, det går precis. Vill ni beställa ivermektin och hydroxyklorokin så går det nu igen. Och då gör ni som så att ni installerar en app som heter Trema på era telefoner. Trema. Ni väljer den vanliga varianten, ni behöver inte ta business-varianten. Den kostar 30-40 kronor, men det är det väl värt, hoppas jag. Sen skapar ni ett ID där i Trema och så kopierar ni ut länken till ID:t kan ni göra i appen där, och så mejlar ni det till mig på den adressen som står här nu i rutan, tony.berglund@protonmail.com, så skickar jag ert ID vidare till de här då som säljer de här grejerna, och så får ni veta resten så att säga, vad ni behöver göra och hur det går till där när ni får kontakt med dem. Ja. Så att köpa det. Jag vet inte hur länge det håller denna gången heller. För att blir det mycket så stänger de förmodligen igen för att kunna hinna med. Då. Men just nu är det öppet i alla fall. Så maila på så skickar jag vidare så länge det går. Varför tror du att de här är så effektiva mot just förkylningar och influensor? Du menar ivermektin och det här? Ja. Det måste ju ha med immunsystemet att göra då, eller? De stänger ju, de jobbar på två olika sätt som jag har förstått det. Jag har inte satt mig in i det i detalj, men jag gissar att det stämmer hyfsat. Det har ju med den här nyckeln att göra som spikproteinerna bär på. De tar ju sig in i cellerna via en speciell receptor som heter ACE2. Och ivermektinet gör då som så att den stänger helt enkelt av den receptorn på våra celler. Så att nyckeln funkar inte helt enkelt. Och hydroxyklorokinet går tydligen på spikproteinerna och helt enkelt snor nyckeln av dem. Så att de inte har nyckeln längre. Så att de funderar, kompletterar varandra och fungerar på lite olika sätt. För vi vill inte stänga den här receptorn för länge och för mycket heller, för att den används ju såklart till andra saker i kroppen, som andra saker som vi gärna vill skall komma in i cellerna. Men vi kan ju stänga lite tillfälligt ibland. Om vi blir väldigt sjuka så har vi mycket spikproteiner i kroppen, och då kan vi via ivermektin då stänga dörren helt enkelt i några dagar så att kroppen får chans att återhämta sig. Och sen kan vissa säga släppa av då. Det är precis som jag har gjort. Jag tog ju, när jag fick det då först så var jag ju rätt så kass kan man ju säga. Så då tog jag ju
den rekommenderade dosen av ivermektin som är ett halvt milligram per kilo kroppsvikt per dag då i 5-6 dagar rekommenderar de ju. Så det körde ju jag de första dagarna och då stängde jag ju liksom dörren helt enkelt i ja, närmare en vecka då. Och det gjorde ju susen kan man ju säga med en gång. Så att, men sen har jag ju släppt av takten lite grann så att nu tar jag ju ja, lite beroende på hur det känns i kroppen. Känns det bra så tar jag låg dos. Känner ju att det börjar att puttra igen liksom på något vis så tar jag lite högre dos. Och kanske lite tätare också då tills det klingar av igen då. Så att man får ju känna av hur man mår helt enkelt. Men som sagt, mår man, alltså är man frisk och man har inte några problem, spikproteinsproblem och inte aldrig har haft liksom, så ett basskydd då. En tablett var där i veckan på olika dagar då. Söndag, onsdag till exempel. Så det är rätt sorgligt egentligen att vi har ledare som hellre vill ge oss vaccin än hydroxychloroquin och ivermektin. Våra högsta ledande, de vill hellre ge oss sprutor med gift i. Ja, det är ju det de väldigt instruerade att göra. Det är ju agendan så att säga som de har förbundit sig till och hålla sig till. Så att så är det ju, tyvärr. Mm. Så de bryr sig. Vi skulle ha gjort som Japan. Ja, Japan, Afrika, Sydamerika, Indien. Vissa delar. Indien, absolut. Men de flesta västländer är ju tyvärr så indoktrinerade och toppstyrda utav det här gänget i toppen så att vi har ju ingen egen vilja längre. Nej. Ska vi avrunda eller? Ja, det tror jag. Vi har väl sagt det mesta, tror jag. Kan vi gå in och svara på lite frågor på YouTube under det, känna om det är något vi har missat. Om det går denna gången, vi får se. Vad ska du göra idag då? Ja, nu ska vi börja med att äta frukost snart. Det börjar bli dags tycker jag. Eller heter det lunch så är det dags. Det gör det nog. Ja, om man inte ätit förut så heter det ju frukost. Ja, precis. Okej. Okay. Första heter alltid frukost, spelar ingen roll när. Så att det blir väl det. Nu, här står det. Ja, sådär. Bra. Vad bra. Men jag tror det går väl inte att genomföra någonstans utan att folk blir tokiga, eller? Ja, de gör ju det i Australien. Ja, men de blir tokiga. Ja, det är klart de blir, men alltså, vad ska när vi göra? De spärrar in dem. Såg du det med hamburgarna? De släpper in hamburgarna i de här... vad kallas det? Covid camps. Och så tvångsvaccinerar de dem. Ett urfolk liksom. Mm. Jo, det men är så nazi som det går att komma. Så. De har ju gjort det där förut mot dem så att det är ju inget nytt så sett. De försökte väl utrota dem när de först kom dit. När de nu var på 1700-talet eller något. Så att... det är de ju vana vid, höll på sig. Men det känns som de här engelska kolonierna har råkat värst ut i hela världen. Ja, eller brittiska kolonierna. Framförallt Nya Zeeland är väl inte långt efter. Kanada var väl fransk i och för sig till stor del. Men det är väl mer... Det är hälften hälften va? Ja, det är lite varierar kraftigt. Jag tror hälften är engelskspråkiga och hälften är franskspråkiga. Ja, det varierar väl. Det var ju fransmännen som var där uppe mest en gång i tiden har jag för mig. I alla fall. Jo, men det är ju alltså de... Men jag kan ha fel, jag vet inte. De västerländskt influerade länderna, så att säga, är ju, oavsett var de ligger i världen, så det är ju de. Mm. Ja, så är det ju. Det är de som är... hårdast ansatte. Jag känner några som fick hjärtproblem. Andra operation, 3 vet jag, fått cancer direkt efter vax. 3 som död av vax.
Ja, det kommer ju bli fler och fler nu efter att folk står och köar och tar tredje sprutan, som sagt, för det är ju den som verkar vara den riktigt giftiga. Så att jag har sagt det förut och jag säger det igen, det kommer att bli en intressant vinter, helt klart. De kommer ju inte kunna dölja det här mycket längre, liksom när det var ju till och med på SVT nu, det som du kommenterade sist där, att nu är liksom de som ligger där inne och dör nu, det är ju de fullvaccinerade till största delen, och det kommer ju bli ännu mera så såklart när fler har börjat ta den tredje sprutan. Så att vad ska de göra då liksom? De kan ju inte hävda att folk ska gå och vaccinera sig när de ligger och dör som flugor efter att de har tagit sprutan liksom. Nej. Någonstans måste det ju alltså krackelera. Det går ju inte längre liksom. Någonstans går det ju inte längre. Nej. Men det ska bli väldigt intressant med den här ansiktsskannern och se det. Riktigt fascinerande. Jag ska åka ner och filma den. Hoppas den sitter kvar så att de inte har tagit ner den. För de såg väl att jag kollade lite väldigt mycket på den sist jag var där. Ja, men konstigt att de kan installera sånt som ingen vet någonting om. Ja, och hur hamnar det liksom på en liten Hemköp ute i ingenstans liksom? Det är ju ingenting de hittar på själva att de ska sätta upp. Den måste ju komma uppifrån på något sätt. Så att, ja, vi får se. Ja. Jag åker och kollar. Tack för idag alla som har tittat och tack för alla bidrag. Och alla bidrag gör skillnad. Och så ser vi fram emot Tonys lilla video om Terminator-scanner. Precis. Så får du ha det kul att du är på benen igen och är fräsch efter allt Ja. som har varit. Jajamän, det känns bra. Ja. Så vi kör på det. Nu är det dags, strax för dagens dos faktiskt. Härligt. Bra. Hej, hej. Hej, hej.